Passa, dribbla, tackla, nicka bollen i mål. Många dagar av väntan har äntligen tagit slut. Vi packar in oss i bussen, till Europa far vi ut. Fotbollströjan är både vit och blå. Nu när vi spelar EM, ja, vad kan hända då? När Pukki skjuter lika träffsäkert som Simo. Hej här, 90 minuter krävs inte mer än så. Från fem riksdagstid är taktiken klar som Kosken. Bollen går i mål. Passa, dribbla, tackla, nicka bollen i mål. För då blir EM-guld ett år. Alla här ska jubla när vi skjuter i mål. När Tim Pukki genom luften mot sitt byte. Ska vänsterskruven hitta in i mål. Bollen är rund, ja, då kan faktiskt allting hända. Zlatan är gammal, då kan Finland faktiskt vända. Passa, dribbla, tackla, nicka bollen i mål. För då blir EM. Vi skjuter i mål.